Idag ska jag visa er hur man gör italiensk maräng. Det finns fransk maräng, den marängen som man torkar i ugnen. Sen finns det schweizisk maräng som ofta marmelerar i choklad och varmvispar. Och sen då italiensk maräng. Och till det då gör man en sockerlag som man sen häller över äggvita. Och för att lyckas med detta behöver man en termometer, man behöver strösocker, vatten, ägg, en ren skål, elvisp och en kastrull. Så vi ska börja med det att separera äggvitorna ifrån äggulorna. Och har man möjlighet så kan man göra det någon dag innan. För att äggvita nämligen innehåller lite vätska. Och får det avdunsta så får man också en mycket styvare och fastare maräng. Nu ska jag då smälta lite socker och vatten till en sockerlag. Och det här ska koka till 121 grader. När termometern visar 110 grader börjar jag vispa upp äggvitan här så att vi får upp den i volym innan den når 121. När den har nått 121 sockerlagen med tunn stråle häller vi över marängen här och vispar på maxhastighet och så vispar vi den här sen tills den är svag. När den italienska marängen är sval så är den klar och då kan man dekorera sin paj, tårta eller glasstårta och sen bränna av den med en gasbrännare. Lycka till!